spelare. Någon av dem till snap, du vet vad jag menar. Mm. Det är en SPR. Ja. Och det är lokal. Det är de tre som är vaktering dominerande när det är inte snipers. Lite på känsla och spelstil typ. Men vilka sa du med FFR och sniper? Att jag tar den här helikoptern. Nej, vilka, men vilka var meta med? En FFR? A-Max och Pac-10. Okej. Okay. Och så har jag två till, jag kommer inte exakt två vilka, men det är fyra stycken som... Ja, det är då lite vad man tycker så här, speltyp. Ja, ni kan ju försöka ta mig. Missile lock. Ni har en helikopter liksom. Lycka till på det uppdraget. Då behöver ni också en helikopter i så fall. Ja. Suckers! Det är ingen här. Bra, bra. Jag lootar lite pengar när jag är på taken. Jag tänker uppdraga den. Jag kör Irons strategi. Ja, det här är ju den säkraste förhållningen så att säga. Med konst. Han är ju den som har vunnit. Är han näst mest nu eller har han fortfarande mest? Jag har inte hört att det har ändrats. Det är en som landar här nere. Är det någon jävel här borta någonstans? Ja, det är en här under precis. Jag har då åkt till runt på kartan, jag trodde du kom till mig. Jag downar honom. Jag har ett otur med loot. Ja, den är ner på marken. Det är hans kompis, jag tror inte han hinner rädda honom faktiskt. Men jag är inte säker. Jag drar därifrån. Jag kan man rulla? Nej. Har du koden när du ska ge den till det? Jag kan den utan till. Perfekt. Då ska vi låta. Fan, ingen armor här nere. Har du plockat den här reconen eller? Ja, den är där nere. Den är längst ner under marken. Så hinner vi ta den ens. Vi har ju nästan pengar för loadout alltså. Vi kan väl bara springa runt och loota då istället. Ja. Och jobba över plates också. Det är det jag har gjort. Åh, det är en platebox. Jag kommer reddroppa den. Och här var det mer pengar. Här plates. Åh, ett vapen. Precis vad jag behöver. Mm, det behöver man precis alltid i det här spelet. Jag har hört att det är något bra att ta ibland. Ska vi köpa loadout nu då? Ja, jag kastar den där. Helikoptern. Var den dålig? Ja, den hade en tredjedel av HP:t borta ungefär. Då var den inte dålig. Helt. Ja, vi har ju en till här. Ja. Tänkte väl det. Då har vi en bergstation här nere. Nice. Yeah. Det är nu vi kör in i varandra och exploderar. Yeah.
Jag köper en UAV. Ja. Jag väntar lite med att använda den. Det är ju ingen här liksom. Ska vi ta Ghost eller inte? Nej, jag tar Ghost. Jag hade otur sist. Nu ska jag inte höra. Okej. Så kan jag fundera lite grann om jag ska ta en SMG eller en sniper till andra. Jag åker ju snabbt och tar den där. Mm, men akta... Jag har en revive av en som heter Trash Tyler ET. Jag vet inte vem det är. Trash Tyler ET? Ja, är det på PlayStation Network kan bjuda in dig eller? Jag har ju andra namn, du vet. Ja. Så jag dumpar den här bara. Jag körde igång UAV nu, de är... Ja, du ser. Det är en där. Och sen är det långt till... längre österut. Fan, du... Fan, lootar de aldrig på dagen där? Det var ju pengar där till och med. Ja. Och en liten sniper. Halvvägs. Jag scoutar här bra. Mm, det var folk på blå. Ja. Red keycar, nice. Ooh. Åh nej, hur är det med gasen? Fan. Okay, ska vi... som jag la ner. Ska vi dra hit eller? Hä? Jo, vi gör det. Vad var det som åkte igenom? Ja, jag har på den här yngre. Trostingen åkte igenom hela mitt plan. Eller hela helikoptern. Okay. Och landade under den. Hon hade what the fuck? Ja. Jag hatar den här bilden. Loadout här bak. De köper en loadout där. Loadout. Vi fick en gratis loadout nu. Ja, ah, okej, okay, men du tar den, jag ska vända. Shit, det är fyra loadouts här. Nej, vänd inte. Jag kanske inte tar den efter, men jag skyndar med den här bunken. Han tar den, men det var tre andra lådor mot den. Är det folk där vid Bayern? Ja. Okej. Vid Bayern. Jag tror det var i Bayern. Ja, de sköt mig bakifrån, jag såg inte på kartan var de var. Men i den riktningen i alla fall så tror de där. Och jag är inte ens ett Bayern-fan. Så jag vill inte åka nära Bayern. Elfroy, nice. Ammunition box, really nice. Ingen specialgrej dessvärre. Det var ju lite otur. Nej, jag har varit fin med en foresight alltså. Jag plockar upp en ammunition box. Tackar. Kan du droppa lite pengar till mig? Dumpa en ammunitionsskada, det var två stycken. Ja, vart är den du dumpar då? Här. Gör du mig 8000? Eller 7 och 6? Det finns en till här. Gör du mig pengar? Jag har en redan. Okej. Okay. Tack! Hej, du behöver mer.
Ska vi se, det fanns några... Pressen. Jag har redan en, så ta den där. Stopp en par. Tack. Finns det rätt säkert? Vi gör det från RPG. Hä? Jag har den på mitt andra och... Har jag... Jag vet inte om jag hinner till... andra. Men nej, skit i den, för det är lika bra att vi köper. Ja, så också var många där. Frågan är om jag vill köpa där. Om jag tar 2 minuter kan jag bara bomba som lite helvete med raketer. Det kan vi ju eventuellt köpa, så. Ska vi plocka upp den här regeln först, eller? Yes. Det är olotat här. Ja, jag såg det. Jag låg på taket. Gasmask. Jag vill lota lite mer. Ja, det är lika bra. Jag har ingen stash eller något. Man kan ju aldrig ha för mycket pengar alltså. Det går inte. Precis. Jävla på pengar! Fan. Slå i dig bakrotorbladen. Bort från mig. Flyg bort, är du snäll? Ja, jag tänkte hålla på kartan. Ursäkta. Jag försöker scouta lite här innan. Ja, bra. Frågan är om jag ska åka handla först eller? Det finns ingen baja, va? Det är lotat här i alla fall. Det finns ingen köpstation här, va? Nej, men gör flaggan du så. Du, jag ser ingen här. Okej. Okay. Det är lotat det dock. Ja. Jag har hört. Men inte här, kom igen. Mer cash. Vänta! Shit. Det är 4 sekunder kvar på gasen. Så ja. Var det en airstrike eller? Nej, men det var ju gasen var ju, men vad fan händer? Okej. Nej, men det var ju, vi fick ju precis en gratis ring liksom, för gasen var ju färdig liksom. Ja, smart tänkt. Jag kollar inte det. Men jag vet inte om det är ju när den rör på sig, när den avslutar rörelsen, det är ju då man får en ny. Jag vet inte, det var den som var det. Frågan är om den här affären är i förtagaren. Frågan om vi hinner ta den. Ja, det är någon som skjuter på mig bakifrån. Vilken hinner vi? Den här är markerad, tror jag. Okej. Okay. Jag går ner på den. Ser fan inte vart det är. Är du? Nej, men jag pratar om en affär. Ska vi se. Jag kan inte se någonting. Jag hatar med. Kameran blir helt buggad. Jag blir skjuten. Från, jag vet inte var. Och från det hållet. Okej. Okay. Strunt i den där. Den kommer försvinna i gasen förhoppningsvis också. Jag har inte sett en själ här i military base. Nej, inte jag heller.
eller andra riktigt snabbt köp. Det är någon som har lämnat en airstrike här. Ska jag köpa en loadout eller? Om du vill. För du behöver ju en. Jag kastar den dit bort. Nära din helikopter. Jag köper en UAV. Det är en kille här borta. Med köpstation. Jag springer till min helikopter så jag finner. Ja, ja, ja. Jag tar upp Jorda. Nu är jag sejbana här. Här? Vad sa du? Jag sa jag sejbana här. Ska vi inte åka till Reconen eller? Reconen är väl innanför gasen? Eller den kommer va? Utanför eller i gasen? Ja, okej, okej. Ja, det visste du inte det ändå. Vad så där. Cluster. Han var ensam, eller han köpte tillbaka en snubbe. Mhm. Vart var han? Han sprang vid muren där. Ditåt. Är han bakom den? Han sprang innanför den där. Okej. Okay. Där är ingen annan. Just där. Swede kunde sluta om 20 sekunder, då kanske vi kan plocka upp en ny här någonstans. Jo. Yes. Här var det tungt. Fuck, jag körde in i träd. Jag fastnade. Nej. Jag bör hinna den där. Det är dock inget cover här. Så det är lite risky. Fan, jag har bara... Jag har bara tre plates. Jag har tre extra plates också då. Ja, din helikopter var kommit. Ja, bra du har din på rätt ställe. Ja. Ja, jag gör sådär. Stoppar den. Det är bara för skojskull. Väl på att fel. Så det. Ska ja, jag såg det. Ja, ta den. Ja, men ja. Det är precis här. Nice. Fast det är väl gängen bra? Nej. Det är väl jättebra. Det är ingen som har försökt. Jag tänkte att den bara väntar lite. Gås kommer flippa sig på så någon minut. Vet du vad jag slog med? Vi vann ingenting på den förra cirkeln. Nej, okej. Okay. Nej. Jag tror jag är igen. Vad fan. Har du gasmask? Ja, jag köpte en.
Samma. Okej. Jag springer ner här så jag kan kolla vad vi ska göra. Ska vi dra upp hit eller? Jag har ingen... Fan, jag glömde köpa en till UV. Ska vi bara dra dit eller? Ja väl, ska vi strunta i helikoptern eller ska vi ta helikoptern? Ja, vi kan strunta i den. Vi kan strunta i den. Vad som är hyfsat snabb. Vet du vad? Skru ut, jag tar helikoptern. Naha. Men in! Ja, man är bara för att... Du skojar med mig! Det var en jävla kabel! Du skojar med mig! Den fastnar in en jävla kabel. Och så välter den och bara boom direkt. Jag hade inte ens reagerat. Herregud. Jag kunde väl inte rädda dig där va? Nej. Jag googlar på fan öppen hoppas jag. Nej, det är det inte. Det är stängt. Det är stängt. Ja men vad fan. Det var väl jävla dåligt planerat att dö upp precis när den har stängt. Ja. Det tycker jag är väldigt skumt. Vissa gånger, igen. Samma kabel flög jag igenom för att parkera helikoptern. Shhh. Men när jag skulle upp i... Vänta. Okej, jag ska vara tyst. Om jag ser någon på kartan markerar jag. Ta killstriken bakom det. Det är kroppen. Det är en på din vänster också, utöver det. Han som är där. Då kan han springa. Heartbeat. Bakom det, heartbeat. Den andra snubben är på heartbeat, kom ihåg det. Okej, gör en airstrike. Plata. Ja. Gör en airstrike. What?
Ja. Bra hjälp där. Bra coaching. Åh! Fan vad nice. Första matchen. Och två i rad. Hade du två vinster i rad nu då? Jo, faktiskt. Då kills du. Då win streak på två. Fan vad nice. Det kan du alltid skryta för Notorious då. Ja. Alltså, du har ingen kill streak eller ingen win streak. GG guys. Guys? Ja. GG. Hello. Well, oh, look at that. 5 kills. Och du hade noll på allt! Men du har ju... Precis. Men du har ju winstreak i alla fall. Ja. I carried you. Oh my god. Kul. Ja. We are solo. On the audio for we are two guys. Ska jag checka in white eller så är vi 24 eller ska du välja? Ja, vi kan köra 4.